Här på skomakaren. Snäll heter han. Vadå? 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 Fast han är inte snäll. Inte det minsta. Ska du äta upp matsäcken redan? Ska du inte ha den till frukostrasten? Man kan väl lika bra ha den i magsäcken som i ryggsäcken. Alla vi barn går i skola i storbyn. Det är en bra skola. Särskilt när man har haft sommarlov och längtar efter att träffa alla sina kamrater igen.